Hej samla fans, Johan to go här. Emma, it's still there. Men idag tänkte jag ta upp ett problem som ingen riktigt har vågat prata om. Ett problem med dagens ungdomar. Jag kanske undrar, vad är detta problem? Är det något jag har märkt av? Jag tror att vi alla har märkt av det. Problemet är att ungdomarna dävar för mycket. Ja, jag skulle inte säga att jag inte är en del av problemet. Men som sagt, dävandet har gått för långt. Alldeles för långt. Till exempel i helgen, jag såg en skulle ta kort på några barn här. Typ någon pappa. Då han skulle ta kort, de liksom där bara, han bara, ni måste sluta där bara. Han insåg problemet. Men ingen vågar prata om det. Alla trodde vi att däben skulle dö ut efter 2016. Särskilt du alla. Men nu sitter vi här idag och kollar vad som har hänt. Ungdomarna fortsätter att däba. De båtflippar, de däbar. De trickshotar, de däbar. De gör ingenting, de däbar. De däbar hela tiden. Det har gått för långt alltså. Sluta däba. Nej, det där måste jag klippa bort. Jag kan inte mena jag däbar. Alltså. Hur ska vi då göra för att lösa det här? Hur ska vi göra så att ungdomarna slutar däba? Min teori är att det måste komma något nytt. Något nytt som alla ungdomarna vill åt. Fidspinnen var en väldigt bra försök. Den dog. Däben finns fortfarande kvar. Så hur ska man då göra? Vad är den nya grejen? Inte vet jag. Vet ni? Skriv där nere. Men det här måste få ett slut. Jag hoppas ni har fått en ny syn på världen. Men inte om man däbar.